About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Vad gör du? Hej! Vi ligger och myser. Tussan. Mamma, är hon Ludvig? Mm. Hon är faktiskt Ludvigare än mig. Hon är mycket lurvigare än dig. Det ser ni, ja. Jämfört med min hud och Tossans hud så är hennes säkert mycket lurvigare. För att ni ser, hon har jättemjuk päls. Jag har ingen mjuk päls. Jag har ingen päls. Alltså hörni, jag är jätteledsen med Tossan. Alltså hon var arg på mig. Kolla här. Jag var ändå ganska ledsen. Men nej. Hej. Oh, nu har det varit en lite bättre ljus, tycker ni då? Eller tycker ni att det här är sämre ljus? Tycker ni att det här är bättre ljus? Eller tycker ni att det här är bättre ljus? Nej, jag vet inte vad ni tycker. Men, ja. Tycker ni att jag är bra på att filma? Lite. Kanske. Mamma är mycket bättre än jag. Everyone tell stop. Det finns inget att göra. Mamma. Jo! Vänta, vi kan rita. Då kommer jag visa.
Där kan det stå. Den är säkert bra. Den första tecken är en måne och massa stjärnor och så. Och den här är varit alldeles fin. Julgran, Lucia, hon sjunger. Jag har gjort en jättefin sak som jag gjorde en gång. Det var en krona. Det ser ut så här. Det är fin. Det är ganska fin. Så här sätter man dit den då. En krona. Ett horn. Ett enhörningshorn. Kning. En. Ta-ta-ta-ta-ta! En näbb! Pip, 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 pip. Vad är det för dag idag? Lördag! Vad är det för, vad heter själva påskdags titeln? Jag visste inte att det var lördag. Det är lördag och det heter påskafton. Jag tänkte skolan. Påskafton betyder att man får... Jag har ägg! Jag tänkte mer säga att vi hyllar Jesus eftersom han dog och uppstod på den här. Ja, det gör man ju också. Ja, men... Men nu så har ju ni fått en ledtråd i handen. Och den kommer leda er till nästa ledtråd, för nu kommer ni få gå på en liten äggjakt. Ja, vi gjorde. Är ni taggade? Fast det kom inte med. Ja, första ledtråden hittar ni där det är varmt och bubbligt. Första ledtråden hittar ni där det är varmt och bubbligt. Vänta, vill du göra så långt? Nu får ni leta lite, men den är inte i poolen, det lovar jag. Jag kollar taket! Wow! Kissa! Ska jag läsa? Mm. Va, vad står det? På altanen. Altanen! Hittar ni nästa ledtråd? Nej, stopp, stopp. Vänta tills ni läser färdigt. På altanen hittar ni nästa ledtråd. I mitt... Jag har skrivit otydligt. I lila. På altanen hittar ni nästa ledtråd i mitt emellanhöjd. Och jag vet vart på altanen. Jag vet inte vart den är. Det är där nere. Ja, jag vet vart den är. Jag vet inte vart den är. Jag vet inte. Ja, kör på, kör på. Det är så bra, vad fan ska jag där gå? Ta-da! Nej, alla! Kycklingen såg ju lite på Lasses tomt. Finns det en brygga nära vattnet? Där hittar ni nästa del. Får ni vara försiktiga nu? Spring bort till vändplatsen och leta efter nästa ledtråd. För då dämpar glad på oss tre gånger. Nu ska ni ställa er på den där stubben där uppe och skrika glad påsk. Okej. Ställ er bredvid varandra och ropa på tre. Oj. Försiktigt. Två,
ett, två, bra, kan ni komma ner? Är det svårt? Nej, men det här klarar ni super. Nu! Lite ritigt. Ska ni se vad han har förväntat sig. Nu ska ni springa tillsammans. Håll varandra i handen. Och så springer ni ett varv runt det gula huset. Och kom tillbaka. Så. Nu ska ni en i taget stå på händer med hjälp av Kiki. Då får du ta händerna i backen. Och så håller du. Och hej! Och spänn! Ja, bra! Ett, två, tre, fem. Snyggt, Jesper! Hur ni ser. Okej, och hopp! Spänn! Ett, bra. Två, tre, fyra, fem. Bra! Var det lätt? Jag skulle klara. Nu ska ni bara ställa er här på asfalten och snurra fem varv. Åh, oh, jag kommer bli bra snurrig. Två, tre, fyra, fem. Bra! Visst nu? Mm. Det är lite emellan fisk och mitt emellan. Så det är inte för jättelångt ner, men det är inte mitt emellan heller. Så det är ungefär, ja, ungefär den här höjden. Och sen så säger jag om det bränns eller inte. Nu är det väldigt kallt. Jätte. Är det varmt? Nej. Det blir närmare och varmare häråt. Nej, vi får det efter där. Här höjden. Jag vet inte ens vart det är. Titta! Bra! Där är det mist! Ja? Jolin hittar det! Och Jesper hittar det! About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see action, what we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Tack så mycket för att ni tittade på våran påskvideo. Jag hoppas att ni tyckte att den var lite mysig att hänga med på. Det blev lite konstig vlogg den här gången på grund av att vi var inte så strukturerade i våran filmning. Så vi filmade bara en massa olika sekvenser och så försökte vi klippa ihop det här till något som vi kunde visa er. Så att det var kanske inte världens bästa material, men som sagt, kanske bättre än ingenting alls. Och vi har inte haft tid att redigera den här vloggen förrän nu, så att den kommer upp en månad senare, men som sagt, strunt samma. Vi tackar i alla fall för att ni tittar på den här videon, och ni får jättegärna kommentera nedan om ni har några förslag på vad ni tycker att vi ska vlogga om hädanefter. Vi har en hel del som är på gång som ni så absolut inte får missa, så att det är lika bra att ni trycker på prenumerera-knappen här nere, så att ni inte glömmer att följa oss där. Vi tackar för den här gången och hoppas att ni har en superbra dag. Hejdå! About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't